du andra också att säga problem med iPhone 4. Men du återställde nätbyxor och det gjorde jag, det funkar inte. Och så säger de att då ska man inte så säkert kopiera, men det vet ju inte hur man gör. Det är roligt, hur säkert kopiera? Då står det att man behöver ansvar till inte. Men varför började du greja för att istället komma dit direkt? Men alltså mamma, du skulle bli googla och göra det, eller hur? Det är inga skillnader liksom. Vem stängde av? Stängde den plötsligt bara? Alltså det här är det konstigaste, det har aldrig varit med om. Vänta lite. Vänta. Vet du var det började? Att jag gått